Hej allihopa! Mitt namn är Kyriakos och jag är Jänkol-ambassadör. 5 minuter, 5 maj. Idag jag kommer att prata om 5 saker som hjälper mig att må bättre och att orka när tiderna är tuffa. Nummer 1. Promenera. Jag går ut och promenerar i skogen. Och det älskar jag. Och jag lyssnar på musik samtidigt. Andra vill lyssna på fåglarna, men jag lyssnar på musik och tittar runt. Och det hjälper mig mycket. Finns det inne i skog, man kan promenera lite på parker, lite överallt. I stan, i by. Men promenad. Nummer 2 som är väldigt nytt för mig. Jag har börjat cykla. Och där har jag inga hörlurar. Jag måste se på vägen. Cykla gör att jag måste koncentrera mig till vad jag gör. Det är inte bara motion och koncentration. Det är att man hinner inte tänka på sina bekymmer och kroppen vilar sig. Och det är med glädje också. Nummer 3. Jag älskar läsa serietidningar. Eller seriealbum. Eftersom jag är född och växt i Belgien. Så jag älskar läsa seriealbum på franska. Som är min hemspråk. Nummer 4. Älskar titta på filmer. Äventyrfilmer, äventyrserier. Jag tittar varje dag. På en serie, en episod eller 2 varje dag när dagen är klar, när jag har gjort allt vad jag ska. Det hjälper mig. Och sist, men inte minst, skapande. De sista 2 åren har jag bara skapat lite videos, musik. Och det tar tid, men det hjälper mig att må mycket bättre. Och skapande som är nytt för mig har varit en extrem stort hjälp. Det är Kyriakos 5 tips. Men innan jag avslutar, jag vill också påpeka att skapande, det kan vara vad som helst. Det kan vara skriva, det kan vara måla, det kan vara bygga, det kan vara snickeri, whatever. Så med detta, jag önskar en trevlig 5 maj. Och vi ses till nästa gång. Hej då!